Välkommen till vår gudstjänst idag som sänds via webben härifrån Almunge. Det vi lyssnade alldeles nyss till var Leksands brudmarsch som spelades av vår kantor Melker. Idag så är det den helige Johannes döparens dag och vi ska få lyssna till en av evangelietexterna på den här dagen. Så här står det i Lukas evangeliet. Johannes far, Zakarias, fylldes av helig ande och talade profetiska ord. Välsignad är Herren Israels Gud som besöker sitt folk och ger det frihet. Han reser för oss ett frälsningens horn i sin tjänare Davids släkt, så som han för länge sedan lovat genom sina heliga profeter. Frälsning från våra fiender och alla som hatar oss. Han visar barmhärtighet mot våra fäder och står fast vid sitt heliga förbund. Den ed han svor, vår fader Abraham, att rycka oss ut ur våra fienders hand och låta oss tjäna honom utan fruktan, rena och rättfärdiga inför honom i alla våra dagar. Och du, mitt barn, ska kallas den högstes profet, ty du ska gå före Herren och bana väg för honom. Så ska hans folk få veta att frälsningen är här med förlåtelse för deras synder, genom vår Guds barmhärtighet och mildhet. Han ska komma ner till oss från höjden, en soluppgång för dem som är i mörkret och i dödens skugga, och styra våra fötter in på fredens väg. Och pojken växte upp, blev stark i anden, och han vistades i öde trakter till den dag då han skulle träda fram inför Israel. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det finns en engelsk 1700-talspoet, Edward Young, som har skrivit så här. Hur kommer det sig att vi som fötts som original dör som kopior? Hur kommer det sig att vi som fötts som original dör som kopior? Jag tror att Johannes döparens liv, den rör vid detta med att leva äkta, att vara äkta vara. Men också hur man lever tillsammans med andra i gemenskap. Därför att en del av hans varande som äkta var just att möta de behov som fanns i hans omgivning. Han var vägröjare. Så när jag den här dagen möter Johannes döparen så utmanas jag att tänka, vad är det som är äkta i mitt liv? Och hur kan jag vara äkta i dem jag har omkring mig i min gemenskap? Johannes döparen, personen som hade en uppgift som klar vägvisare till Kristus. Och jag får fundera över hur kan jag vara en vägvisare genom mitt sätt att vara och leva. Och Gud vill att det ska vara jag. Gud vill ha mig som original, inte bara en kopia. Jonathan Edwards, han skrev, vi föds som original. Och då säger vi, lägger till, låt oss då också förbli original in till den dag då Herren öppnar porten till sitt rike för oss alla. Amen. Nu ska vi sjunga psalmen 201. En vänlig grönskas rika dräkt har smyckat dal och ängar. Oh,
Låt oss tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Som på slutet ska vi nu få höra lilla G-moll-preludiet av Johann Sebastian Bach. Välkommen till gudstjänst på söndag. Dagen efter midsommardagen, klockan 11 i Almungekyrkan.